Vi blev utlovade hittelön för Micke Turitz, så nu har vi hittat honom som tur är. Vad var det som hände där i början, Micke? Nej, jag var ju lite sen va, så att jag vet inte, jag skulle ha green 148 med mitt bordsnummer. Men min stack var inte där när jag kom dit. Så jag var tvungen att fråga vad som pågår, men så jag var på en annan bord bara. Det var så. Hade du kul igår? Var det därför du var sen eller bara duktigt professionellt? Nej, alltså jag var inte ute någonting. Jag kollade på när en kompis spelade bara igår. Hur har det gått idag? Ja, inte så bra va. Jag var uppe på 320 och sen så torskade jag en 300 000 pott med kung mot SS. Så det var lite tråkigt. Men nu har jag typ 200. Hur ser bordet ut? Alltså det är inte världens bästa bord. Alltså det är lite jobbigt att spela till vänster om mig som är typiskt. För de kanske börjar slå om och grejer när man slår upp. Du vet, så det är lite jobbigt också. Du hade ju grym rush dag två. Hur känns det att gå in i dag tre nu? Idag har jag haft lite otur alltså, men det känns okej i alla fall. Man har ju ändå 200, det är ju average, jag vet inte vad average, 120. Och blinds är ju låga. Har du kört på enligt samma taktik som gjorde dig så framgångsrik dag två eller? Ja, det är samma sak. Det är bara, allting beror ju på vad man får för bord och hur mycket man har slagit upp. Allt beror på ens image, så att säga. Har du fått lite lyckönskningar hemifrån än så länge? Det har gått ganska bra. Ja, det har jag fått. Ja, absolut. Vi önskar ännu mer här. Men lycka till Micke fortsättningsvis, och så snackar vi mer efter långa pausen sen. Tack.